nu gör vi klart detta en gång för alla. Allihopa. Nu lyssnar ni, jag säger inte om detta. Vi är på avgrundens brant nu. Vi har haft jävligt tuffa tider bakom oss. Vi har fått en historia tillsammans. Det är inte bud nu att dra ner varann i gruset. Nu är det dags att börja peppa varandra, höja varandra i vått och torrt. Hej och välkomna till avsnitt 13, inte alls ett otursavsnitt, får jag hoppas. Med mig så har jag är Daniel Ros förresten, ska jag ha en professionell inledning. Med mig så har jag herr Dirtman, spelad av ingen andra än Frank Isaksson. Nedanför mig sitter Sneaky Drew, spelad av Patrik. Och till höger om honom sitter Whining Snickers, kan vi kalla, spelad av Theresia. Yes, sen har vi en Trigger-Henry som är lite sen på ankomsten. Då ser man hinner dimpa in innan ni ryker upp i rök. Men på att diskutera lite vad som hände förra gången. Och vad vi var mest tid på dygnet. Jag kan tänka mig att det börjar röra sig mot lunch i alla fall. Med tanke på vad ni hunnit med innan på dagen. Ha! Titta, här kommer en fjärde spelare in också. Kan jag lägga in honom. Hej! Välkommen! Hej! Då kan vi presentera Mr. Trigger-Henry, spelad av ingen annan än Viktor. Trumvirvel, jubel! Vad säger du? Team Snickers, ja. Vi är ju lite pilotare på modulen också. Vi är nog först ut här och använder den nya resegruppsfunktionen här på det hela. Ser väldigt intressant ut. Var hittar vi den någonstans då? Ja, jag kan ju visa dig i vyn här för alla här. Man har någonting som man kan klicka på numera på Team Snickers eller direkt på den här bilen dubbelklickar du på. Så får man upp en vy här. Eller inte ett King Crab som jag har klickat upp utan Team Snickers här så. Så får man dels upp er i gruppen. Sen har man resehandlingar, ett litet ark här som ni kan dra er till olika saker som ni vill göra och så får ni klicka på, stå på det direkt. Och så kan ni även dra flera till samma task och hjälpa till. Så det är lite enklare, dels visuellt att se vad folk gör och så även snabbare att genomföra det, hoppas jag. Sen sist här då i anteckningsfliken hade jag hoppats att ni kunde skriva lite dagboksanteckningar. Men vem kände sig manad att berätta om förra gången? När vi sköt ihjäl alla våra allierade för att hitta andra allierade. Ja, så kan man uttrycka det också. Det var inga bra Det var ungefär vad som hände. Vi uppgraderade. Ja, vi fick lite civila vänner som lät oss sova över och ge oss mat och vatten liksom. Det var mycket mer värt det. Ja. Och bränsle. Och bränsle, ja. Ja. Men gick ut pitsvängen och skulle gå och bada. Ja, vi tappade bort oss lite. Ja, vi gick och badade helt enkelt, fast vi hittade inte dit. Nej, vi hittade en stridsvagn istället. Ja, just det. Strid vid stridsvagn? Nej. Hur kommer det så att ingen vi bara såg den? Eller vi ser den. Mitt minne är att vi hade striden med våra allierade där. Vi sköt ner dem och fick dem att splittras. De civila i byn där blev jätteglada för att vi hade typ hjälpt dem. Och den drog vi därifrån ner till Hummen och våran kompis, vad heter han, hunden? Lincoln, ja. Just det, ner till Lincoln och konstaterade att vi knappt hade någon bensin och att vi behövde tvätta oss. Då kom jag på att det ligger ett flygplan precis bredvid med massor av resväskor. Vi är törstiga så vi går dit och tömmer hela bagaget på prylar, hittar lite mat, vatten och hygienartiklar. Ja, massor av tandkräm och tvål och sånt där. Det är ju jättebra. Och då ska vi gå ner och tvätta oss i floden eller i
sjön. Och var det Trigger Henry som visade vägen? Nej, jag bara spanade efter saker. Ja, någon visade inte vägen. Eller visade vägen, Precis. men inte rätt väg. Så vi hittade inte sjön. Och med tanke på att den här rutan är typ 1 mil, så är det ju ett under att vi missar en sjö som är halva rutan liksom. Tycker lite grann det. Det är nästan en bedrift. Så överlever vi så ska någon ha medalj för att vi inte hittar sjön. Men jag lyckades och jag vill minnas att det var det enda som hände. Men vad var det för stridsvagn ni pratade om? Det var det sista som Daniel sa innan vi avslutade, att vi ser en stridsvagn. En silhuett av en T72, precis. Jaha, där ser man. Ni kommer in i en liten... Och sen var det... Stopp. Ja. Sen kom eftertexterna direkt. Ja. Sitter Weiner och håller sig för ansiktet. Ångrar dagens. Jag har faktiskt laddat upp idag. Rekvisita, det får ni fan bonus-XP för. Ja, jag skulle vara jätteförsiktig när jag öppnade den. Det gick sådär. En jäkla fail. På äkta Weiner-sätt och bara attackera den där stackars snickersen. Ja. Den slukades fort. Men ja, lite rekvisita. Ja, du har åtminstone på pappret. Ja, riktigt. Men kan vi få en recap vad det var vi såg det sista då? Ni ser en siluetten av en T72 vid horisonten. Och ni känner inte alls säkra på var ni är längre. Ni går till fots här, va? Lämnar ni någon i bilen? Lincoln är igen. Nej, men han får nog vara med och bada. Ja. Han behöver också skrubbas. Jag vet inte, var det någon som var kvar vid bilen? Hunden börjar skälla. Ta tillbaka hunden så att han inte är så ivrig. Vem är det som har hunden? Är du, Weiner? Nej, jag är Gå med. tillbaka på hunden. Weiner, ta hunden och backa. Du tycker inte om actionen då. Du vill att du överlever, du är så duktig med Dick. Kom igen nu. Tack. Ja, jag tar. Kom här. Kom. Jag kan dra lite så här tafatt. Kom här. Hallå. Ja, han riktar sig rätt tydligt mot horisonten och skäller. Och drar lite kopplet. Ja. Hallå, du undanröjer våran hemliga position. Får ni allihopa in i buskarna så inte de ser oss? Ja. Yep. Hoppa in i en buske. Hoppa in i buskarna. Det är väl 100 meter bort, eller? Men det är jättebra att Lincoln står kvar där. För då kommer folk och så ser de bara hunden. Och så är det som en fälla. Vicky och Henry, ta det lite närmare för att se om det är en ensam pansarvagn eller inte. Yes, ja, nej, men vi smyger väl lite närmare då. Ja. Behöver inte göra något slag riktigt. Det är en utbränd stridsvagn. Okej. Som ryker där. En T72. Det är ganska nyligen förstör då. Nyligen lylängd. Det ryker lite om det, men helt nedbränd är den. Så det har brunnit ett tag. Är den... Hur varm är den? Ja, du går fram och känner på den. Ja. Ja, den är inte kall, är den inte. Men inte varm heller. Ja, nej, men jag kikar väl in i den. Ja, det är förkolnat lik och diverse Så där man kan inredning. Det är inte så vänta mycket inredning kvar när det har brunnit så häftigt. Det har inte blivit en Jack in the Box på tornet i alla fall, utan det Okej. är intakt. Det är därför ni ser hela silhuetten intakt. Så. Ja. Man får väl ha lite koll på omgivningen här också. Spana. Är det någon som försöker navigera sig och gör någon recon? För... Att hitta var ni är. Aha, okej. Ja, men det kan vi göra. Det är rätt tät skog här så att det är... Vill man ju försöka ha lite koll. Nej, men jag kan försöka se om jag kan lista ut var vi är någonstans.
Ja, jag ligger gömd i busken. Undrar om de hittar Han något. är verkligen vilse. Väldigt länge. Ja. Nope. Nej, ja, du har verkligen ingen koll vad det är. Du börjar bli orolig. Det är att du verkligen har gått vilse här nu. Jag ser om jag kan... Du börjar nästan dra på dig stress här om inte någon lyckas lugna ner dig av det. Jag kan väl se om jag ser var vi är någonstans. Kommer ni tillbaka eller? Är ni där borta i 14 dagar? Ja. Nej, vi kommer tillbaka. Ni tar och ser ifall hunden kan sniffa sig hem. Det borde ju... Ska vi gå tillbaka till bilen? Alltså, jag vet fasen om vi ens kommer hitta tillbaka till bilen. Jag kollar om jag vet var vi är någonstans. Lugna ner dig nu, Sneaky. Det är lugnt. Japp, jag vet. Ditåt. Ja, du är säker? Jajamän. Okej, vi skyndar oss då. Ja, ni var på väg runt i en cirkel här. Du tar andra hållet här och ni hittar rätt snart sjön. Men vi skulle ju till sjön. Ja, vi kommer till den. En sak i tag. Vi måste komma tillbaka till bilen så att vi har koll på den. Det är där vi har alla prylar. Vänta lite nu. Vi gick ju från bilen för att bada och nu när ska vi gå tillbaka till bilen innan vi har badat? Ja. Så, vad är det? Är du sjön någonstans? Sneaky har gått vilse. Men då går vi till bilen och sen går vi till sjön. Men det är ju jättelång onödig omväg. Men nu har de ju hittat sjön. Nu vet de vad sjön är. De har ju sett den här mellan trädtopparna. Så nu kan du lugna dig, Winer. Ta med hunden nu. Mellan trädtopparna. Ska vi kila bort du och jag, Winer, och kolla vad det var han skälldes runt på? Så de inte har missat något. För de verkar ju bara ha typ tittat in i tornet. Eller vad heter det? Tanken. Ska vi inte alla gå? Jo, det kan vi göra. Okej, innan vi går bort till sjön då så tar vi och kollar när Hansvagnen tillsammans. Är det något som går att scavengea? Eller kan Sneaky göra en sån här undersökning där han tar reda på vad som har hänt här? Ja, det kan jag ju försöka sig på, men det är nu rätt lätt att lista ut annars. Jag har för mig att ta en sån tidszon, eller en sån tidsperiod bara, va? Jaha, okej. Vill vi det? Så det är om vi vill spendera så lång tid på. Nej, det vill vi inte. Det är ingen brottsplats. Det är de som har skjutit en kommunist. Det är väl jättebra. Det finns överlevare som smyger runt skogen. Ja, det kan ju vara det. Men ska vi göra det för varje tank vi hittar så kommer vi svälta ihjäl. Nu går vi av vad heter det? Du, Winer, som vet sånt där. Skrubbar oss, kallas det? Jag har tappat ordet fullständigt. Tvagar. Ja, jag menar vad det heter när man tar bort... Desinficera sig. Nej, vad? Dekontaminera sig. Ja! Så heter det. Mm. Ja. Va? Det är lugnt, Winer. Du har ju inte engelska som modersmål, så det är okej. Ja, men man snackar inte sånt i London alltså. Ja, jag märker det. Har du utbildning som sjukvårdare eller har du bara... Jag är i militären. Okej. Vad gör du som civil då? Jag jobbar på ett konstgalleri. Okej. Ja. Du ser blicken att du ökar inte i rang där. Sådana kulturarbetare. Vet man hur det är med dem? Jag brukar glida runt på flera konstgalleri. Aha. Va? Vadå? Vad heter det när man jag har fullständigt tappat ord. Free agent. Ja, jag trodde du menade att du lättar gallerierna på
innehåll. Nej, sånt sysslar inte jag med. Du är inte inom flyttbranschen? Nej, nu går vi. Nej. Ja, ni kommer fram till bilen. Va? Ni har kvar den på samma ställe i den där kraschade planet, eller vad var det? Ja, nere i hörnet där. På gatan. Ja. Jaha, hur var det med sjön? Är vi här nu? Du sa att du visste vad sjön var. Jag är så förvirrad. Jag har gått omkring med de här grejerna i onödan och irrat runt i skogen bara för att ta en omväg tillbaka till bilen. Ja. Jag undersöker kartan och ser om det verkar finnas någon väg till sjön. Ja, men du kan ju vägen. Skulle du kunna ta bilen fram och tillbaka i sjön utan att spendera allt för mycket bränsle? Vi behöver inte tillbaka hit. Vi kan ju bara ta bilen till sjön och sen är vi där. Ja, alltså det är med jeepen menar jag. Den är ingen soppa. Någon som skrapar rätt mycket. Går det att köra bilen dit till sjön? Ja. Det räcker det som är tanken fram och tillbaka i sjön. På den. Oj. Då åkte den här vägen. Det är typ 3 liter. Det räcker ju ingenstans. Eftersom det är finbränsle i den också. Den klarar jag av finbränsle. Det skulle i alla fall vara bra ifall vi fick med fordonet som vi ska använda. Vilket fordon är vi ska använda? Vi ska inte glida runt i 2 eller? King Crab. Vi ska åka i den stora. Men problemet med den stora är att nu. Victor, kan du fixa din mick? Det är din mick som sprakar jättemycket. Min mick? Ja, men det var nog, den låg nog i skägget och skrapade. Ja, dra ut den lite så bara. När du gjorde så. Det är bra. Jane. Ja. King Crab, den drar för mycket. Fast den mindre drar ju ännu mer för det är hål i tanken. Anledningen att det drar så mycket King Crab, det är ju för att ni kör sprit på den och inte riktigt bränsle. Ja, så oavsett så behöver vi dekontaminera fordonet vi ska glida runt i också. Ja, det är bra. Ja, men då är det ju cancer vi ska lämna, för den har ju varit i skiten hur mycket som helst. Den andra är ju troligtvis inte lika illa dran. Du som är professionell på det här, Henry, egentligen. Går det blanda bränslena? Det gör det inte, va? Nej, så bensin och alkohol går väl att blanda till viss del sådär, men det blir inte bra. Det går ju. Alltså etanol är ju, E85 är ju mer eller mindre alkohol med lite bensin i. Och det är ju etanol i den vanliga bensinen också numera så. Vi har väl den smutsiga oljan kvar, va? Bensinen kvar. Ja, den ska du inte använda. Nej, men vi har ju fallskärmen som vi tog med. Vi skulle vika den i lager och städa oljan ju. Vi skulle göra en sil av fallskärmstyget. Det är bara att vi har ju inte hunnit. Det här är första gången vi stannar upp och pratar. Vi har ju bara rusat runt liksom. Sant. Och frågan är om vi ska ta och dekontaminera oss och sen slå läger här och fixa våran gear, fixa i ordning bilen så att vi kan ta oss härifrån. För jag menar, vi tar ska vi göra det här eller vid sjön? Vi åker ner till sjön. Ja. Borde vi inte kolla den där väskan också? Ja, men det kan vi göra när vi har tvättat oss. Det kan vi göra när vi håller på att tvätta oss. Så vi tvättar oss, sen så kollar vi väskan, skrubbar bilen och gör oss fit for fight liksom. Så vi kan ge oss ut på den oändliga historien, du vet. Precis. Okej, låter bra. Det här kommer nog ta resten av dagen så vi får nog slå läger där. Ja, men jag tänker det med. Alltså, vi får väl ta och tvätta den här oljan. Den lär väl inte droppa igenom jättefort, så vi får nog ha lite tålamod där. Vet du vad? Nästa gång vi plöjer igenom hus, då får vi leta efter en hembränningsapparat. De hade ju hembränningsutrustning uppe vid kyrkan, men då reagerade vi inte på det eftersom vi var konstiga. Vi hade ju bensin. Ni såg ju ingen hembränningsutrustning i kyrkan. Jag får de berättar att de hade fri tillgång till alkohol men ingen vatten.
Ja, det sa de. Men ni såg det inte. Nej. Men vi sökte inte igenom kyrkan jättenoga heller för den delen. Mm. Nej, vi hade lite bråttom. Mm. Alltså det är inte så att man vill tillbaka, men om det är alkohol vi behöver så är det inte en dum idé. Hur som helst, till stranden. Till beachen. Yep. Jag kör. Framåt. Beach party! Och du hittar ju Henry så att du får bevisa vägen. Yes. Hoppa in då. Vi lämnar cancer här nu då. Fick hunden mat förresten? Ja, det fick han. Okay. Ska vi ta cancer ner dit? Kanske lika bra. Jag tänker att det är bättre att vi slösar upp den bensinen än att vi håller på med den här och gnor småresor. Vi måste ju ändå... Vi behöver inte åka Behöver skrubba. tillbaka hit. Skrubba krabban. Ja, det också. Ja, vi tar med den då. Okej, vi kör stora bilen ner. Ja. Visst. Vi behöver inte åka tillbaka till cancer sen. Vi behöver inte åka tillbaka om vi till skulle ha oljan i tanken. Tänker varenda droppe. Ja, men det var typ... Gulvart. Det var ju typ på ånger. Ja, men då tar vi tar och kramar ur det sista ur cancer innan vi åker då. Ja. För den har ju fräsch bensin, eller fräsch bensin. Ja, det var typ 3 liter där. Mm. Vi tar oss väl en liten bit. Ja. Yes, ni kommer fram till sjön. Inga dimmor. Och vad gör ni när ni kommer fram till sjön? Ja. Det är lite stuga här vid sjön och någon brygga. Oj! Fy fan. Ja, det är säkra området för. Ja. Haft Det är några lite kalla kratrar här bärs. runt omkring. Vad sa du? Det är lite kratrar här runt omkring också. Okej. Sprängkratrar eller... Artillerikratrar. Okej. Sneaker, trigger, säkra stugan. Winer, följ med hunden. Det gör ingenting om man skäller här nu. Jag vaktar bilen. Ja. Nej, men det är väl... Smyga sakta fram till stugan. Ja. Det blir det då. Ja, det verkar öde. Det står utslagna fönster och det står och slår dörren. Okej. Okej. Taket helt? Någorlunda? Nej. Det är insjunket. Okej. Ja. Yes. Nej, men jag får kolla igenom det ändå. Se om det finns någonting. Har den ordentlig grund eller står den på sån här torpargrund? Det är en sån grund som du hade, Frank, på ditt projekthus. Torpargrund. Ja. Ja, då kikar vi under huset också. Ja, det är väl sån där kattgrund eller vad heter det där under. Ja, det kan du få krypa in under. Ja, en ficklampa kan lysa under. Ja. Nej, du hittar inget speciellt undanstoppat där riktigt. Men döda djur och grejer. Ja. Råttor har du kanske, eller möss menar jag. Ja. Yes. Ja, nej. Och inget annat vettigt i själva stugan. Nej. Nej. Vad gör ni? Vad företar ni andra med medan han letar i huset? Ja, jag sitter ju i bilen och vaktar. Du bara vaktar i bilen? Okay. Nej, det gör du inte. Jag gav dig order att följa med dem med hunden, så du är med dem. Jaha, jag tyckte du sa att jag skulle stanna med dig med hunden. Nej. Okej. Nej, jag chillar inte. Jag ser lite sur ut när du inte rör dig, liksom. När du bara... Hunden är lycklig att få följa med och inte bli lämnad. Och... Jag tittar upp mot dig med så här hundögon. Kom, kolla vid bryggan där med. Ja, vi går till bryggan här. Här, locka i det vatten, säger jag. Du är en kanariefågel här. Ja, han vill gärna dricka. Ja. Han får bada lite han fritt. hoppar i också, precis. Okej.
Jättebra. Ja, men vi turas om att bada och vakta den där reningsprocessen med bensinen. Ge Jane några vettiga direktioner för det här. Ja, jag väntar på att säga det. Och ifall hon tillåts kommer hon ju att ta kommando över vad det är som ska göras. För att dekontaminera sig själva, all utrustning, fordonet och så vidare. Så frågan är, går det i stugan hitta typ en gryta eller någonting i allt rubble? Vi har en massa hjälmar annars. Vi har stålhjälmar också. För det vore ju bra om vi kan koka saker också. Men stålhjälmar har vi. Ja. Nej, så att vi kokar och skrubbar och tvättar och... Ni upp eld också då för att koka ju. Okay. Ja, det gör vi. Vi har mycket spö med, va? Jajamän. Jag vill att de slår läger och så flyttar ni över vad ni andra gör då under tiden. Det här tvätta rengöra kommer gå rätt snabbt för varje person, så ni får välja en task allihop i det här formuläret nu på reshandlingen. Jag har decontaminating kit har jag för mig ingick i min... Så jag använder det. Alla gör annat. Det kontaminera kommer alla göra. Det kommer inte ta ett shift för det per person. Men ni kan göra en egen task var en för sig. Eller tillsammans. Så ni kan dra över på någon håller vakt kanske förslagsvis. Letar, slår läger och sånt. Söker föda. Jag vilar så att ni får tillbaka mer stress kan ni göra också. Ja. Det hade inte varit så dumt. Jag behöver faktiskt vila lite. Så släpp över dit ni vill göra. Jane, orkar du hålla vakt lite? Ja, det kan jag väl göra. Fråga, det här NBC-kittet, är det förbrukat nu och jag ska ta bort det? Eller? Nej, NBC det är rätt många komponenter i det. Bra. Men det är mycket du inte känner till också. Vi får utforska det sen senare lite mer. Det är mer... Det är rätt kompakt. Det är mest för akut utsättning och skydd. Det är inte så mycket för dekontaminering i det. Okay. Det går inte att flytta bort och från det står ju på ryska mycket, för det tar hjälp av Drew sen och översätta vissa grejer. Men jag försöker rena den smutsiga bensinen vi hade. Ja, men jag tänker att det ingår väl i vila, eller för det är egentligen bara att hälla på. Vänta på det, precis. Ja. Så att de som vilar, de renar bensin också. Ja. Även laga mat behöver ju någon göra. Laga mat om ni har mat som behöver lagas. Vi har ju fortfarande älgbiten. Vi hittade ju älg. Precis. Shit, håller det sig fortfarande? Eller den har ni inte konserverat på något sätt? Nej. Det var länge sedan. Okej, då har väl hunden fått äta den i stycken. Det var det han åt när han var ensam i bilen. Han bara blodtörstig. Hur ligger det till med mat? Då trycker jag att du tycker på... Är du den som har en task så du trycker på hållvakt? Men jag håller mig lite osedd också när jag håller vakt. På vilket sätt? Får du beskriva hur? Jag gömmer mig i skogsbrynet för att kunna liksom hålla koll på ifall de andra rör sig i skogen, för då kan jag höra det samtidigt som jag tänker att jag har öppen sikt över sjön och över... Ja. Var ligger ni andra och vilar? I bilen. I bilen, okej. Vi har ju lagt ut våra sovsäckar och liggunderlag där. Gott. Rulla. Gick så där. Kan jag pressa? Ja, det kan du göra när du... Jag kan ta en annan buske. Nice. Ja, gick så där. Ja, men hur kan jag slå 4 trior?
Fråga till mig vad du kan slå. Det gick ju inte sämre i alla fall. Ja. Det är ingen som slår lägre i alla fall. Det skulle vilja att någon, då, om det är ingen som gör det. Får man någon speciell... Då får jag rulla lite för det här. Alltså vi kan ju slå lägre om det är så att vi verkligen behöver... Det är för vad som händer för... det var lugnt. Ni klarar er. Får man någon speciell fördel av att slå läger eller? Ja, för det ni ska göra här, för det händer saker annars. Om man inte lyckas slå läger när man är fast på en plats eller stannar till. Okej, ja. Men det är jättekonstigt att vi ska slå läger när vi har gjort ett flytande läger. Vi har ju en bil. Slå inte läger då. Nej, men jag stannar till, tänker jag. Ja. Det kan hända att jag kör fel, men jag kör det så nu. Jag är spelledare. Men berätta vad det är vi ska göra när vi slår läger då. Eftersom vi inte det klickar, när en dras till, när man stannar till, dra till slå läger och klicka på slå läger eller dölj läger. Jag kan göra, jag har extra grejer då. Du får vila, Henry. Du är väl också rätt sleten, eller? Hur är det? Ni som har brutit ihop båda två bör väl... Ja, nej men jag... Nej. Det var Andrew och jag. Ja, nej, men jag kan slå läger. Okej, du har inte massa stress, eller? Jag tror att 2 eller något. Ja, det har ju jag med, så... Ja, jag med. Ja, 2. Det är mitt på dagen, det är bonusvila där dessutom. Men får du då, så får jag ta nästa pass. Sådär. Ja, men det är lugnt. Det är okomplicerat. Ja. Så, du väntade skift och hur mycket bensin var det ni hade försökt rädda där? Var det 40 någonting, va? Ja. Hur mycket exakt? Jag tror det var 40 liter du sa. Ja. Jag ger 4 D10 och rädda då. Så mycket lyckas ni rädda med den här manövern. Ska jag slå eller någon annan ska slå? Ja, slår du. Se här. 17. 4, 17. Ja. Det blir ju rätt bra. 17 liter fin bensin. Då har ni 3 från det förra också. Blir 20 totalt fin. Ja. Yes. 20 liter bensin. Och så har vi 23 liter i dunkarna med då. Nej, alla de dunkarna vi fick nere på byn hällde vi fordonet direkt. Ja, men jag menar, vi har ju full bensin också kvar. Vi kan göra det en gång till med resterande 23 liter. Nej, men det är för den som inte lyckas. Det är bara klägg. Jaha. Det är försummat här nu. Det var brutalt. Dunstat bort eller skräp. Men egentligen ska ni inte ha nytta av den här bensinen överhuvudtaget när det är spolierat. Jag trodde att det var att vi inte hann filtrera mer än så här på ett pass. Liksom. Nej. Det var så mycket som kom ut. Ja. Men då kör vi det direkt i tanken så slipper vi... Bra, men hörni, vad säger ni? Klockan är väl mitt på dagen? Nej, det var mitt på dagen när ni började med det här. Så klockan är väl... Ja, det är framåt kvällen. Ska vi ligga kvar här till natten och ta det lugnt och så drar vi iväg imorgon, tycker ni? Så hinner alla vila. Ja. Låter bra. Jag är på vakt. Men då kan jag hålla vakt. Jag går bort till hunden. Min taktik är att gå runt lägret försiktigt med hunden och nosa i en lång cirkel. Alltså typ 1 kilometer runt så. Är det en hel uppgift att öppna och kolla väskan? Ni är utanför bilen nu allihop, eller? Ja. Nu när ni slutat vila, för att ni märker han börjar mäckla lite med väskan här. Och helt plötsligt... Ja, jag är iväg. Så fryser han till och han blir helt okontaktbar. Han fryser till när precis på färd öppnar den här väskan. Hallå? Hittar du något?
Han har inte öppnat väskan helt och hållet än. Hallå? Vad gör du? Skojar du eller? Jag börjar titta vad hans fingrar, vad han gör. Henry, vad gör han? Brukar han bete sig så här? Ögonen är mer och mer uppspärrade och räddsprängda. Jag vill dra ut hans händer eller ta tag i hans händer. Han håller rätt krampaktigt om väskan. Hallå? Han kommer till sams och ramlar bak, slänger sig bakåt. Och ramlar omkull. Ner på marken. Vad gör du? Klappar lite på kinden. Jag försöker göra någon undersökning på honom här. Jag slår sjukvård. Och se vad det är som hände med honom. Han typ fick någon hjärtattack eller något. Hjärtattack. Jag börjar hålar. Ja, gör du. Det är väl logiskt ändå. Ja, jag bara lägger ner det och så ska jag bara trycka som fasiken och bara... Är det du, Jane? Är det du? Shh, jag räddar dig! Jag räddar dig, Drew! Det gör jätteont på dig. Hör jag det här rabalvet när jag är ute och gör böckerna? Ja, du hann inte med så mycket, men det här hände nästa omgående. Ja, han lever! Vi får inte igång hjärtat! Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Jag krossade nästan min bröstkorg! Han fick en hjärtattack! Hur är det med dig? Titta inte den väskan, vad ni än gör. Okej. Eller... Fick du en hjärtattack eller var det väskan som gjorde det? Nej, jag vet inte. Jane, det är du va? Det är jag. Jag är här. Du har kläderna på dig, okej. Du har kläderna på dig. Ja. Varför skulle jag inte ha kläderna på mig? Längde ni iväg väskan eller ni drog iväg, slet iväg? Den ligger lite halvt uppslängd med lite prylar halkat ut ur den här. Vad håller ni på med? Vad gjorde du för något? Jag skulle öppna... Ja, nej. Ja, vad var det i? Jag vet. Varför undrar du om jag hade mina kläder på mig eller inte? Nej, men... Jag går fram till väskan och tittar i den. Jag har ju inte fattat riktigt vad som har hänt här. Så jag går fram och drar det är sammetsinredd väska inuti med massa olika fack och det är väl en del saker som har slängts ut ur det. Fastspänd på ett bord! Ja. Och du har inte sett så många nakna kvinnor för du per automatik trodde att det var jag. För jag har definitivt inte vad jag minns varit fastspänd på ett bord naken. Nej, det var nog inte du. Alltså, ögonen var helt kolsvarta. Nej, kan jag få titta i den där... Dirtman, kan jag få titta i den där lådan innan du tittar på den? För jag kan inte svära på... Jag står redan och letar igenom. Kan jag inte svära på vad som jag har gjort i fyllan. Så kan jag få titta i den där... jag får titta i den jävla... social post. Jag står och letar. Instagram-bilder på dig. Ja, nej. Kan jag inte rätt tidsålder. Jag blir förbi Dirtman lite. Nej, men ni ser viduppen här. Det är massa fint inredda röda sammetsfack. Det finns dels, kan ni någon anteckna här nu, skriver ni upp. Så finns det en sovjetisk Fed 5 35 mm kamera. Skriver du Frank eller? Fed 5 35 mm kamera. En sån där, ja precis. Två olika typer av mätare med så här analoga mätarinstrument med olika graderingar. En ser ut att vara en Geigermätare. Äntligen! Det finns 3 stycken olika metalletuier som skramlar lite i så här. 3 stycken metalletuier. Ja. Sen så finns det en stor grovhuggen nyckelknippa i någon tjock mörk metall. Hur stora är de här metalletuierna? Som små tablettaskar ungefär så här.
Innehåller de något? Den första öppna innehåller 5 stycken grå tabletter. Runda. Den andra innehåller 6 stycken vita tabletter. Den tredje innehåller 3 stycken blå tabletter. Och den sista innehåller en rosa tablett. Du tyckte pink pill. Och sen så sist så hittar ni också... Nej, ni hittar en kodsnurra med olika så här siffror som går att snurra på, som dras i olika håll när man snurrar en, så efterhand så hakar den andra på. Okej. Är det någon sån för lösa skiffer? Du antar det, va? Ja. Ni har inte sett just den här innan. Och sen så hittar ni också, och se om jag kan aktivera det här i... Drew, vad var det som gjorde dig så upprörd? Kan du berätta nu? Vänta lite. Du har betett dig väldigt konstigt de sista dagarna här. Kan du berätta vad det är som står på? Ja, jag vet inte. Men du börjar bli en belastning. Har inte du sett? Såg inte du en naken kvinna i kyrkan? Ja, det såg ni också, sa ni. I skogen såg jag. I skogen såg vi... Och du har sett i skogen? Ni hittar ett kopparsnitt med den här bilden på. Om ni vet vad ett kopparsnitt är. Ja. Och sen så hittar ni också... Det så verkar vara någon som har brytt sig väldigt mycket om det, för att det är så här skyddspapper runt omkring det här också, det här kopparsnittet. Och sen så hittar ni också det här dokumentet. Det är det ni hittar. Men Drew, om vi ska kunna ha någon nytta av dig nu, så behöver du ta dig samman. Så det funkar inte att man öppnar en väska och får panik. Ja, jag har inte mått så bra de sista dagarna. Vi måste veta att vi kan lita på dig. Om inte annat så måste vi veta vad det är som får dig att må så här dåligt. Jag förstår mig inte på det här riktigt. Klarar du av att titta på det här dokumentet? Okej, ja visst. Jag kan försöka, hoppas jag. Du känner väl väldigt allmänpåverkan fortfarande, såklart, som jag skrev sist till dig. Vi har ju ändå kommit fram till att vi ska stanna här nu över natten. Så vi har ju kvällen nu att vila och så natten att vila. Kan du ta kvällen nu, eftersom du har vilat redan, kan du ta kvällen och defigera detta? Ja, visst. Alltså jag mår... Okej, visst. Ja. Och så tar ni två och går och chillar ikväll. Se om ni kan rädda något mer av den här bensinen. Annars så går ni och chillar järnet. Och så håller jag. Det verkar direkt kört ut med den där bensinen. De här 2 instrumenten vi hittade. Kan jag avgöra vad det är för typ av instrument? Ja, du kan försöka göra något tech-roll. Yes. Sen har jag Scientist också, om det hjälper. Ja, det kan du få använda dig av, om du kan klicka i det. Ni är ju sådana... Scientist rule tech when it comes to a phenomenon of any sort that require knowledge of physics, biology, geology. Perfekt för det här. Ja, det är bara att om jag lyckas så får du ge mig lite extra info. Det är ingenting jag klickar i. Okej. Sen har jag computers också, om det hjälper. Vad står det på computers? +1 på tech modifier for using or tampering with computers and auxiliary devices. Auxiliary devices? Det är tillbehör. Ja, precis. Nej. Det är ingen sån. Yes. Ja, men då rullar vi. Jag tänkte ge det minus, men nej, det räcker inte. För där du har inte sett den här typen av instrument förutom geigermätaren då. Det här är det du är rätt säker med, det slaget, och du är säker på att det är en geigermätare första. Okej, vi har en geigermätare. Det är lite, däremot så är det som skiljer från en vanlig geigermätare, förutom att det är på ryska då, så det verkar vara olika markeringar som är inristade för olika saker som du inte förstår. Och graderingar som inte är normala. Men det kanske
lista ut. Ja. Men jag... Ja, det står inte, utan det är bara markerat. Ja, okay. Ja. Men nu när vi har så här rolig historia så testar jag att swipa oss. Se hur... Synd att vi inte hade den innan så vi kunde jämfört innan och efter. Det ger fortfarande svagt utslag på er. Ja. Yes. Ja. Men det är liksom inte allt för... Det är högre än vanlig bakgrundsstrålning om man säger så. Yes. Men nu har vi ju någonting att använda för att undvika saker och ting också. Håller ni ett öga på... Jag går ju ut och patrullerar igen. Håller ni ett öga på Bruce när han får panikångest där igen? Ja. Översätter du Drew under tiden eller? Ja, det gör jag. Känner du dig bättre i armen, Henry? Har du kikat på den? Den är fortfarande inte upp. Ja, det var där jag slog 4 treor. Det gick inte bra. Nej, då så. Ja, det känns ju inte sämre i alla fall. Nej, ja, men vi kollar på den kanske imorgon. Ja. Några Alvedon har varit nice. Var inte vi vid... vad hette den där flygbasen vi var vid innan? Kommer någon ihåg det? Nej. Vi hade en karta, bara kan titta på kartan. Men alltså du är väldigt på med den här nakna kvinnan, Drew. Vad är det med henne? Var det hon som var i skogen? Jag vet, alltså det är ju märkligt att vi har sett den här, men ja, alltså hon behöver hjälp. På vilket sätt då menar du? Jag tror de gör experiment på henne. Jag bara tänker, i skogen när vi såg henne så fick vi så jäkla huvudvärken, precis som i den här byn. Alltså, där vi såg henne. Det är hon som är vapnet. Vilket vapen menar du? Vapnet, alltså vapnet. Det stora vapnet. Från Sovjetunionen eller? Ja, jag tror att de har hittat det här. Men vem har gjort henne då? Och bara springer hon runt och bara ger naken och ger huvudvärk? Uråldriga ruiner. Underjorden. Du menar det där ryktet om att folk kröp upp från underjorden och hon är en av dem och liksom... Ja. Ja men berätta mer. Jag gör en liten vård för att göra en psykiatrisk utvärdering. Om det ingår i sjukvård. Nej, men han ser rätt påverkad och stressad. Du Drew. Han ser rätt orklös ut också. Du får väl göra någon mer djupgående diagnos. Du, den där kvinnan tänkte jag. Du vet, det hände ju grejer när vi var i den här lilla byn i kyrkan. Du och jag, du vet. Ja. I kyrkan. Ja, precis. Ja. Du pratar om henne som att hon är ett vapen. Menar du att hon... Eller att det är någonting att hon påverkar och man gör konstiga saker? Titta här. Titta vad de skriver här. Det är på ryska, jag kan inte läsa det. Alltså, vapnet kan aldrig falla i fiendens händer. Hon måste vara vaktad av alla hela tiden. Ja, det är jävligt svårt om man får huvudvärk med henne. Mina armar dinglar, tungan är avskärd. Jag vet inte, det är någon som yrar här uppenbarligen eller något. Eller så har de skärt av, jag vet inte. Skär av det som växer. Vad menar du? Vad ska man skära av som växer? Det växer. Det ska skäras av. Var då en skörd eller? En blomma? Ja. Kanske mer som en blomma, kanske, ja. Kanske. De har avrättat alla forskarna. Vart då?
avrätta alla överlevande forskare och alla överlevande civila. Evakuera grupp 2 till The Iron Dome at Ludwig Airbase. Har det någonting att göra med Skinskatteberg? Jag tror det. Men de kanske inte är där längre. Jag vet inte. Evakuera grupp 1 till den installerade skyddsplattformen i byn. Det måste vara Skinskatteberg. Skyddsplattformen i byn. Situationen är ohanterbar. Initiera backup-protokollet. Kritiskt stadium av operation Revival. Vad är tanken här, Drew? Vad ska vi göra i Skinskatteberg? Vi måste nog rädda henne. Men hon gick ju omkring själv i skogen en bit bort. Hon är inte ens där. Men jag såg henne nu. I en väska? Nej, på ett bord. Du såg henne i syne? Hur vet jag om jag såg henne i syne? Ja, för att det låg inget bord och en naken kvinna på det i väskan. För det första är väskan för liten. Kanske så. Den är för liten. Så du måste ha haft en sinnesbild. Men du såg henne och sen såg ingen henne. Jag? Ja, du sa ju det innan. Du såg en naken kvinna. Ja, i skogen. Ja, och sen såg ingen henne. Nej, och sen plötsligt var hon borta, ja. Precis. För det var ju massa buskar och träd. Det var ju väldigt lätt att bara kliva bakom någonting och sen vara borta. Och Dirtman såg henne vid kyrkan. Ja. Och sen såg vi vi såg henne alla då, va? Vi såg henne i skogen alla. Såg vi väl alla, men inte i byn. Så det var bara Dirtman som såg henne då. Ja, eller var det inte du? Var det inte Drew och Dirtman? Nej. Jag är alltså. Ja, jag vet, men var det inte du också som såg henne i byn? Jag minns inte. Jag minns knappt någonting just nu. Nej, men jag håller med om att det är något skumt med den här nakna kvinnan som ränner runt. För jag menar, vad är det för årstid nu? Ja, och du ser ju här vad det står. Står det på ryska? Ja. Ja, jag ser att det står någonting, Drew, men jag ser inte vad det står. Och det här är officiellt. Det är jätteofficiellt. Men... Ja. Vad var det du gjorde innan du kom hit till Sverige? Vad var ditt syfte? Det är hemligstämplat. Så du är liksom ändå på ett hemligstämplat uppdrag, så då är du liksom, om du är från USA, är det liksom, vem är det som hemligstämplar grejer? Är det regeringen? Ja, precis. Ja, ett hemligstämplat uppdrag. Du ska till Skinskatteberg. Visste du att du skulle till Skinskatteberg när du kom hit? Nej, det var den första rapporten. Så du kommer hit för att leta rapporter för att... Det spelar ingen roll nu. Du ser här på lappen. Jo, men alltså jag vill göra en övertalning. Får jag göra det? Jag vill försöka övertala honom till att liksom berätta vad uppdraget är. Får jag göra det, Daniel? Ja, det får ni göra. Slå mot varandra, det får ni göra. Innan någon slår kan jag bara få reda ut en sak. Så frågan är rätt viktig teknisk pryl. Det är ju flera av oss som har sett den här kvinnan flera gånger. I flera olika tillfällen. Har vi som har gjort det, har vi upplevt att det är samma kvinna eller är det bara en allmän kvinna? Den här kvinnan har inte du sett innan, Sneaky. Nej. Det är inte samma som ni sett i stan och i skogen. Det är du rätt säker på. Och detsamma gäller visionen du hade, Dirtman, är inte samma som du sett i stan och i skogen. Nej. Och det är inte samma... Ja, när du drömde. Din dröm. Ja, just det. Nej, men
Jag såg i byn och vi var ju några i byn som såg det när vi tände strålkastaren mot det här huset. Ja, det är inte samma person. Och sen såg vi ju när Weiner hittade en kvinna så såg vi henne springa iväg och så. Så jag undrar, de som jag såg i byn och hon som Weiner hittade så sprang iväg i skogen. Var det samma kvinna? Det är samma. Ja, det var samma. Okej. Men visionen var en annan, för det var ju min mamma har jag för mig. Ja, du tolkar det som din mamma. Det var en kvinna som satt på honom. Ja, precis. Det var inte heller samma. Ja, men jag har fått slag Det på var, det. men hon var inte naken. Det finns fler än en kvinna. Fler än Weiner som är misstänkt också. Ja, hur går det? Vad ska jag slå? Jag tolkar det som att du får +3 på ditt slag. Det låter jättebra. Ja, +3 på dig. Sen är frågan vad Sneaky får för. Du får +1 på ditt slag. Ni får slå var för sig. Vad är det vi ska slå? Övertala, eller? Okej. Post-roll. Med +1. Persuade, precis. Nej, han har rätt. Han har rätt. Ja. Det är Det någonting. ligger något i vad han säger alltså. Ja. Men om du verkligen vill, Jane, så skulle du kunna pressa. Ja, det vill jag. Du riskerar stress för det. Du låter lite skeptisk. Oj, shit, tjena! Ja, det är bara att rabbla upp här nu. Ut med allting. Det är jag, du vet. Jag har pratat om det här innan, men du kanske inte var med då, men det är ju den här operation återfödsel. Alltså, jag blev ju skickad hit för att ta reda på mer om det här nya ryska stridsmedlet, det biologiska stridsmedlet de hade tänkt att utlösa eller kanske till och med redan har använt här. Jag blev skickad hit i alla fall för att försöka stoppa det. Ja, det låter som en väldigt, väldigt god idé att göra. Vad har det med den här kvinnan att göra? Ja, det vet jag inte. Annat än de rapporterna som jag har läst, de ryska rapporterna, de talar om de här uråldriga ruinerna och mörka ting som har kommit uppifrån dem. De pratar om det här projektet. De pratar om de ska återuppväcka någonting eller... Det är lite som Indiana Jones, du vet, den förlorade arken. Ja, men du vet, nazisterna som är liksom, ja, men vi håller på med det här humbo jumbo saken vid sidan av. Jag har nog tyvärr inte sett den. Hur kan du ha missat Indiana Jones? Det är Harrison Ford som spelar. För många år ute i fält och i olika... Ja. Okej. Det blir ju en what to do-list på dig nu. Att du måste se den här. Alla Indiana Jones-filmer måste du se. Sean Connery är med igen också. Jättebra. Fast det är ju, då är det hela graden. Men det är fortfarande nazister. Varför är de bra? Jo, men alltså, de är äventyrliga. Ja, men det är lite, ja, men det är väldigt roligt, mycket komedi är det, och ja, men det här, ja, men det var ju det här övernaturliga, jag gjorde liksom en parallell till det. Så vi är lite som i Indiana Jones nu? Ja, nej, men vi är ju Indiana Jones-gänget. Och vi har Sovjetunionen som de vill ha, Sovjetarna de vill ha Sovjetunionen liksom, det är ju deras. Men så finns det en liten subgrupp, en liten undergrupp som vi håller på med kopparstick. Så om vi överlever det här och vi kommer tillbaka och vi får ordning på allting, då kanske de kan göra en film om dig. Ja! Om vi löser det här. Och ni är mina sidekicks. Ja, självklart. Fan vad bra! Ja. Har du papper och penna? Jag skulle vilja... Ja, jag skulle vilja anteckna ner idéer här nu. Jag får så jäkla mycket idéer nu, Drew. Jag får så mycket idéer. Fantastiskt. Ja, men vi måste ju på något sätt
Ja, men vi måste, först och främst, vi måste ju överleva och vi måste ju klara det här uppdraget då. Skinskatteberg, nakna kvinnan, det hemliga vapnet i underjorden och all den här mystiken för att liksom ha en nu är jag tillbaka. Vi har inte hittat något på den här rundan heller. Hur går det för det? Vad har vi kommit på, Drew? Vi har kommit på grejer här. Eller hur? Henry? Ja, visst. Det hemliga vapnet. Vi är ute efter det hemliga vapnet, Dirtman. I Skinskatteberg. Vad snackar du om nu? Vi snackar om... Har du sett Indiana Jones? Du, gå och lägg dig istället nu och så... Ja, men det är väldigt viktigt att ha en relevant poäng här, nämligen. Har du sett Indiana Jones? Du, jag är inte intresserad av att prata om populärkultur med dig. Så nu går du och lägger dig. Och så ni andra som behöver vila, ni går och gör det. Och så tar jag nattpasset här. Det är inte natten. Jag tänker ni två, det att diskutera och kolla innehållet tar inte 5 timmar. 6 timmar som är till och med tar sånt här skift. Utan ni får fortfarande göra en valfri sak, ni som står på annat om ni vill. Okej. Men jag vill inte höra en massa så här fluff-diskussioner om filmer och grejer. Utan nu vill jag höra någonting med substans här, okej? Ja. Okej, vi stryker Indiana Jones-filmerna. Tänk dig sovjeterna. De vill ha ett nytt Sovjetunionen. Jag menar, hela världen ska bli ett enda stort Sovjetunionen. Så finns det en liten grupp. Det kommunistiska hotet menar du? Ja. Och så finns det en liten grupp i det hela. Och de har snöat in sig på det här lite mer... Vad pratar du om? Vad pratar du om? Jag pratar om den hemliga gruppen i sovjeternas hemliga grupp som är ute efter de som skapar det hemliga vapnet. Henry, kom med mig. Ja, vi går iväg. Fan, Drew, varför hjälper du mig inte för? Jag försöker undvika alla de här laddade orden. Sista och du bara chans. känner att det fallerar. Henry, du har hört dem sitta och blabba om det här nu, va? Ja. Vad är det de försöker säga? Vad är det de håller på att mullra om? Drew är ju hitskickad för att hitta något. Ja, men han har ju tappat det totalt. Han säger funkar ju inte. Från början skulle han komma hit och leta efter ett biologiskt vapen som kommunisterna skulle använda mot oss när vi skulle pusha tillbaka dem i den här operationen. Reset. Och alla de här dokumenten man har hittat verkar påpeka någonting om någon kvinna som ska vara i grund till det här vapnet. Och den kvinnan påstår han att det står i breven att det ska vara en kvinna som är ett vapen? Säger han det rakt ut? Ja. Eller är det hans tolkningar? För han har ju uppenbarligen tappat det. Jag är inte riktigt helt hundra på. Jag har inte läst dokumenten själv. Kan du någon ryska? Kan du kyrilliska bokstäver alls? Nej, det är inte min starka sida. Fan, vi sitter ju verkligen i klistret. Vi måste hitta någon som är oberoende. För nu har vi fått väldigt mycket konstiga tolkningar på de här texterna. Och vi har fan ingen aning om vem Drew är. Nej. Men frågan är om det är kvinnan som är bakom eller har skapat. Alltså, jag vet inte hur pass high han är på ryska, men det kan ju vara någon översättningsgrej där som är antingen en kvinna som står bakom. Ja, det är ju troligt. Så kan det vara. Det kanske är en kommendör av något slag som är kvinnlig, som någon som har byggt ett vapen och att han inte har koll på den skillnaden. Så kan det vara. Men vad ska vi göra med Drew egentligen? Alltså det känns lite... Alltså jag vill ju inte att han håller vakt i natt. Nej, men han kan nog behöva
Han är ju rätt illa däran, så vi låter nog honom sova i natt, va? I lugn och ro. Ja, Hoppas att han är återställd imorgon. Annars får väl sätta henne, den här tösen, och vakta honom. Så känner hon sig viktig, men det verkar vara viktigt för henne. Ja, jag tror jag har dig, Henry, och luta mig mot, för det är med de här två som är med, det känns vad som helst kan hända. Vi får väl ta det lugnt och hoppas att vi är saker med lite nyktrare blick imorgon. Ja, nej men jag tar vakten. Om du fixar lite käk till allihopa så tar jag vakten och så får de sitta där inne och bussa av sig. Sen imorgon får vi nog avprogrammera båda två. Om de sätter igång och surrar för mycket så får vi väl sitta dem kort. Jag tror gick och satte sig vid bryggan med metspöt där nu, så det är väl... Ja, vad bra. Gott. Och Jane, jag vet fan, hon letar väl godis som vanligt. Jag tyckte hon försvann in i kåken där igen. Ja, vi låter väl henne hållas. Vi får väl ta ett snack imorgon bitti och försöka och lägga upp vilka förväntningar vi har på morgon. Yes. Just nu är återhämtning och vila och se till att inte Drew tappade ännu mer. Du drar på dig en stress där. Du får beskriva varför du blir stressad av det här. Jag hittar inget godis! Jävla godissuge. Ja, hon kanske går inte är när den är supergammal. Ja, ska jag äta den eller inte? Ja, men det kan det vara. Du hittar en halvt äten bit som ligger ute. Snickers dessutom och bara det ser möglig ut. Det ser ut som det är råttbajs på den. Ska jag eller ska jag inte? Är jag stressad? Jag vet inte, om jag börjar skala den så här, det bara kladdar och det bara, nej, det är ännu värre, det maskar här inuti också, det ser ut som, jag luktar på den, så blir jag ännu mer agiterad över det här, jag blir sjukt stressad över detta, och så snubblar jag dessutom där inne och brakar ner och det faller ner liksom bröten och jag river upp mig för ett rivsår och blir så arg och skriker inifrån, sparkar på något dessutom, bryter en lilltå. Ja, Lincoln går ju fortfarande lov ute i skogen för att hålla vakt och det går väl rätt bra. Ja, du slog eller? Ja. Det är vissa saker som är så djupt detaljerade. De har inga regler för förblödning i det här systemet eller skador, men däremot massa olika nivåer av fiske. Man kan använda granatfiske och man ska rensa ur fisken och man ska tillaga den och annars med matförgiftning och grejer, regler för. Men du hittar en ranson fisk, gör du. Råfisk, och du får väl välja hur du ska göra med den. Om du ska rensa ur den och grejer och tillaga den, eller om du ska salta in, lägga in eller någonting, eller? Tillaga den så att vi har något att äta på kvällen. Ja, då får du göra en kok sen också. Ja, just det, precis. Så jag ska leta lite, se om jag hittar lite krubb i skogen. Okej, slå på det. Ska jag slå och laga mat också? Ja, det gör ni sen nästa pass, tänker jag. När det blir kväll. Okej. Framförallt så vill jag se om jag hittar någon stensöta. Du hittar nog svampar faktiskt. Stensöta? Även känns som lakritsrot. Men du hittar lite svampar. Okej, ja. Ser ut som svampar jag sett förut. Ja, jo. Du... Kemisten. Ja, jo, jag ger dig att det är svampar du känner igen. Ja, bra. Så inte Drew får fler hallucinationer. Lite hårt att köra Magic Mushroom på mig också. Eller vänta, det kanske blir bra då. De kanske tar ut varandra. Yes. Ja, nej men Jane, ska du leta ett pass till på kvällen där? Det är bara solen börjar gå ner nu. Inför natten nu liksom. Kan jag göra någonting mer då alltså? Japp. Ja, vila till exempel. Tjurig Jane går och sätter sig på bryggan och vilar. Jag har ju lite rökt kött, sånt att blanda in också. Ja, precis. Ja, just det. Jag tänker jag nollställa här så att ni kan fördela ut konkret vad ni har. Yes. Okej. På kvällen. Jag har spanat redan. Okej. Det är bra någon spanar.
Eller vad heter det? Ja, spana, ja precis. Ja, vakta, spana. Ja, du har gjort det 2 pass i rad nu då, eller? Ja, jag har gjort. Jag går där med hunden för att slippa höra Janes tolkningar av hallucinationer. Jane skulle vila, va? Ja. Inte bilen. Men jag tar och sover ett pass nu, så kan jag vara du sover till och med? Okay. Vakta på natten. Ja, men det är upp då. Hur gick det för ditt... Kolla, du lyckas inte med spaningen. Okej. Jag får pressa matlagningen här. Pressa matlagningen. Ja, just det. Det är viktigt faktiskt. Oj. Går det i middagen? Den svampen gjorde skillnad, ja. Jaha. Så det är någon konstig fisk, svamp, köttstuvning här då. Höst är det nu. Ja. Du får faktiskt, när du söker föda så får du +1 på slaget. Det kan jag glömde kolla upp. Ja. I skogen. Och sen så får ni ytterligare plus för att det är i skogen, tror jag. Så kolla här. Söker föda i skog. +2 totalt då i skogen. Har du slagit matlagningen? Då hade du precis 2 lyckade. Okej. Det blir inte bättre för att det är fler lyckade. Men okej, då blir det inte matförgiftade i alla fall om ni äter det här. Det är bra. Ja, det är bra, ja. Och ni har väl lite mys här nu då? Och tätt brasa där. Och käka lite gott nyfångat fisk och torkat renkött och så var det svamp också. Precis, lite mishmash. Men smakar gott. Det var väldigt bra tillagat. Han hade lite känsla för det. Det här var bra. Det var något annat än de här MRE-patronerna ni har käkat hittills. Och det är bäska brödet ni har käkat. Tänker det blir en liten kock i dig alltså. Sover vi sen? Ja, sen är det natt. Det är någon som redan har sovit här. Ja, precis. Jag tänkte, för då kan jag hålla vakt när de andra sover. Vi har ju rätt mycket prylar alltså. Vi är ju värsta... Ja. Jag satt och... De där marinesen under våra armar. Ja. Jag satt där och plockade ihop lite grejer innan så de inte var så utspridda. Men då kan jag sänka en stress, va? Ja. Kan jag sänka en skada också, eller? Ja. Är det alla som sover som tar bort en stress? För varje pass ni vilar. Men då håller du vakt, Henry, så sover vi. Ja, yes. Ja. Och så sänker jag min armbåge till 1 dag kvar. Jag hade ju ett vilopass där. Då sänker jag... Kikar ju inget speciellt på natten där. Men du har ju hunden. Ja. Får man +1 för när man vaktar med hunden? Nej, vi har sagt nej. Han är inte en sån hund. Han är nästan så han stör dig. Okej. Ja. Nej, Han har sällskap, ja. Det att han hjälper i alla fall. Att han är det är vissa saker som man lystrar på, men det är svårt att förutsäga. Ja. Yes, ja men då så. Titta. Oj. Behöver ingen hund. Nej. Du ser ett villebråd däremot när du håller vakt. Du ser en älg. En älg? Ska som håller på att vada där borta. Och på och dricker. Det är ju... Kuken. Ja, nej, men jag är skadad i min armbåge så kan jag ju inte skjuta med 2-handsvapen. Vilken dilemma. Ja. Ja, nej. Hur skadad är du armen? Du kan inte hålla ett vapen alltså? Alltså jag fick ju att armbågen var ur led. Och det skulle ta 3 dagar och komma tillbaka. Men jag tror Wine hjälpte till första dagen där så det blev bara 2 dagar istället. Nu misslyckades jag. Och tar det imorgon igen då. Ja, men då är den typ... Ja, men då kan det bli hel nästa dag ifall du lyckas. Ja, men då är älgen borta i och för sig imorgon. Ja, jo, precis. Ja, det är ju med skjuten med stora kulsprutan. Kulsprutan. Vi kommer ha en köttfärslimpa. Du väcker ingen. Ja, nej.
Ja, nej, jag låter älgen vara den här gången. Ja, men då så går natten och ni vaknar till ni andra av solens strålar. Eller ni sover i bilen, sa ni. Ja. Känner på en gångs skull riktigt väl utvilade. Gud. Ja, det är ingen luft här inne. Vet ni att jag drömde att jag var på campingsemester med pappa i natt? Vi brukar alltid åka ut i skogen och så upp i bergen brukade vi åka upp och så... Jag tryckte på nollställ där. Så. Ja, det var skönt att vila. Ja. Hur är det med dig nu, Snicky? Ja, jag mår mycket bättre, får jag säga. Mycket bättre. Oj. Du var lite lallig igår. Det var någonting väldigt märkligt som hände. Jag vet inte, men det har varit mycket de senaste dagarna. Mycket stress och mycket... Ja, men det är skönt att se att du är på lite bättre humör. Men nu är det så här. Nu är ju Jane nere vid sjön och dricker över. Så du kan inte hålla på och skrämma upp henne med massa sån här fairytales. Hon tar ju dem på allvar. Ja, Du måste tänka på gruppmoralen. För du vet, om du bryter ihop och drar med det andra ner i det här, då kommer hela gruppen gå under och då kommer vi inte överleva. Så du måste ta ditt ansvar och hålla ihop här nu. Ja. Är det minsta lilla så kommer du till mig och pratar. Så ska jag försöka göra vad jag kan för att stötta upp det. Okej, låter bra. Det är okej. Det är okej att må dåligt. Det är okej att öppna sig. Men dra inte ner folk. Okej? Okej. Det är bra. På tal om en annan sak. Den här flygbasen vi var vid, var det Ludvika? Ja, det var det nog. Det var utanför Ludvika eller Ludvikas. Ja, det tror jag. Ja, okej. Nej, för det stod nämligen i rapporten att de skulle evakuera en grupp till Ludvika flygbas. Oj! Och det kanske var den gruppen som vi dödade där då. Det är ju inte alls omöjligt eftersom vi fick tag på den här portföljen. Ja, precis. De skulle evakuera ytterligare en grupp till... De skriver bara skyddsplattformen i byn. Men jag antar att det är Skinnskatteberg de pratar om. Ja, vi har inte så mycket annat att gå på. Så det är väl rimligt att vi tar oss mot Skinnskatteberg. Men känner du att du fortfarande håller dig samman så att du klarar av det här? Det går och det var du som initierar det här uppdraget. Ja. Vi är med för att vi ska hålla ihop. Men om inte du håller ihop dig själv så kanske vi bör ha en alternativ plan att följa. Det är ju viktigt för att rädda... Ni hörde ju själv vad de pratade om, att det finns en hel stad här med våra vänner någonstans i närheten. Och det är ju viktigt för oss att vi kan stoppa det här experimentet och den här stridsgasen som de utvecklar. Med tanke på att vi inte har någon väg hem så känns det absolut som ett minst lika bra scenario att göra några lite nytta än att bara ge upp liksom. Så att jag är med. Men vi har gått med på det här för att du hade en tydlig vision med din bakgrund. Det är viktigt att du håller ihop. Ja, jag ska göra mitt bästa. Ja, det är bra. Ja, men jag litar på dig. Du gör ett bra jobb. Du tillför mycket här i gruppen så det kommer bli super. Jag är övertygad om det. Det är bara att vi får hålla ett öga på varandra och liksom påminna varandra om verkligheten. Ja, jag minns fortfarande bak i cancer, du vet. Det fanns en viss trygghet med dig där. Ja, det gläder mig att höra. Det är skönt. Vi hade ju Lincoln också, som tur var. Ja, just det. Precis. Nej, men vi tar väl och klämmer i oss lite frukost, va? Vad tror du? Ja, det låter bra. Sitter du fortfarande och läser den där texten? Vad står det egentligen? Ska vi samlas runt frukost allihopa och så pratar vi ihop oss om vad vi vill göra. Jane, kom! Ja. Du måste ha badat klart dina fötter nu, eller? Här, ta lite bröd innan det möglar, Wayne.
Oj, jag tror faktiskt att jag läste helt fel här. Byn, det är en plats som heter Sala. Seila. Där har vi ju åkt förbi någon gång, va? Har vi inte det? Jag vet inte, den här kartan vi har är ganska... Ja, men jag drömde ju om en gruva i Sala med. Minns du det? Ja, det har faktiskt... Sala silvergruva. Kommer du ihåg att jag berättade om det? Ja, just det. Vad fasen låg... Vad sa du? Sala ligger norr om Västerås. Vad är Västerås? Om Fagersta. Vi har rakt österut om oss så har vi Fagersta. Rakt österut från Fagersta har vi Sala. Vastaras. Ganska där. långt till Sala. På kartan. Ja, jag ser det nu. Ja, precis. Vad fasen, okej, vi är inte så långt ifrån Sala. Nej. Jättelångt. Men vi ska till Sala då. Kan du repetera vad det står i texterna nu när du har haft natten och tolka det ett varv till? Ja. Så vi kan prata upp vad vi ska ta oss för under dagen här som kommer. Ska vi inte till Skinskatteberg mellan precis. Nej, de är ett kritiskt steg av operation återuppståndelse. Och de har påbörjat backup-protokollet eftersom situationen på platsen har blivit ohållbar. Så de har evakuerat 2 platser. Ludvika flygbas, det var ju där vi träffade på dem och dödade dem tillsammans med våra... Ja, ni vet. Och den andra gruppen har alltså evakuerat till Sala. Seila, ja. Den här platsen som ni kände till. Mm-hmm. Och de har avrättat de civila och forskarna, eller de som har överlevt av dem i alla fall. Typisk ryssmanér. Oh ja. Och de försöker ju här påskina för varandra att det är oerhört viktigt att deras vapen inte faller i våra händer. Ja. Men frågan är om vapnet är i Skinskatteberg eller i Seila? Ja, så som jag läser det här så är det Sala. Eller Seila. Ja. Seila. Det är ju rimligt om man har ett vapen som man inte vill att någon ska komma åt, så är det ju rimligt att man tar det in i den djupaste gruvan. Det är inte alls dumt. Och det kanske har varit fullt med stridigheter i Skinskatteberg. Andra av våra allierade som har försökt ta sig dit och därför är situationen ohållbar och så har de flytt till Sala med vapnet. Exempelvis de här marinesen som vi ju gjorde oss osams med. De hade ju uppenbarligen koll på den här flygbasen och annat, så det är möjligt att de hade kännedom om saker vi inte hade. Precis. Det var ju olyckligt att det blev som det blev, men... Ja. Men samtidigt, jag menar, de var ju uppenbart krigsförbrytare. Jo, men å andra sidan, om de vet om att det här vapnet är det enda som gäller för att rädda kriget, vända kriget, så kanske det är så att kan de ta sig fram dit till varje pris, så kanske man måste ta de dåliga beslut. Man kanske är tvungen för det stora goda. Sant. Mm. Det är lätt att döma med lite information. Det är ju så, ja. Men okej, ska vi prata ihop oss om vart vi tar vägen nu under dagen här? Skicka lite bröd, Wagner. Skicka med lite brödbitar. Ja. Tack. Ja, alltså, jag luktar jordgubb nu. Det är fantastiskt, livet är rätt bra. Förutom den mögliga halva Snickers som jag hittade igår som inte gick att äta. Men ta oss till platser, vi har ju typ ingen bränsle. Vi har ju precis silat 20 liter. Ja, 20 liter. Kommer oss inte till Sala. Hur långt kommer vi, Henry? Nu ska vi se här. Nu bränner den här rätt mycket på det som är i tanken här.
Så det kommer vi... Jag tänker om vi tar vägen över Smedjebacken och Fagersta så kan vi ju hämta mera bränsle där liksom. Ja, vi kommer ju längre om vi håller oss på vägen så att säga. Ja, jag har tänkt lite på det där. Med tanke på erfarenheten vi har hittills med vägar så är det där alla strålinfesterade kratrar är. Mm. Men nu har vi ju en manik som kan varna oss. Vi har ju en vägmätare. Jo, men problemet kvarstår ju att vi har någon som mäter och så nej men det gick inte att köra här. Ja, då får vi fortfarande köra på terräng. Och då har vi har ju ändå vägen i grund. Alltså vi kommer göra av med mycket mindre bensin om vi kan köra ut med en rak väg när vi håller på. Du har ju sett när jag får köra runt alla träd och upp och ner i Stenrösen. Alltså, det är ju så helt mycket som du har kört vilse. Så kanske det är bättre att vi... Vad sa du? Jag har väl inte kört vilse en gång? Vad snackar du om? Nej. Är det du som ska sitta här och sänka moralen nu? Jag börjar titta på Drew och Henry. Nu gör vi klart detta en gång för alla. Allihopa. Nu lyssnar ni. Jag säger inte om detta. Vi är på avgrundens brant nu. Vi har haft jävligt tuffa tider bakom oss. Vi har fått en historia tillsammans. Det är inte bud nu att dra ner varann i gruset. Nu är det dags att börja peppa varandra, höja varandra i vått och torrt. Jag vill inte höra en liten pik till om att någon har gjort fel eller något annat, för då kommer vi dra upp massor av historia. Från och med nu så lyfter vi varandra, och det gäller dig också, Weiner. Okej? Du kör skitbra. Det är bra. Nu vill jag höra, vad tänker du kring vägen? Det kommer förmodligen, alltså vägarna är ju de som blir angripna. Så det kommer vara kratrar. Det kommer kanske vara barrikader. För att de flesta vill ju köra där. Eftersom terrängen är svårare. Men vi har ju inga problem att köra i terräng, för vi kör ju inte vilse. Så att, jag tycker ju... Ja, jag är öppen för vilket som. Vad säger du, Sneaky? Alltså... Kommer vi till Fagersta eller i närheten om vi kör med det bränslet vi har? Ja... Om vi inte åker iväg. Om vi inte åker iväg. Det är lite tveksamt. Det är ju en flod där. Då måste vi ändå ner till bron där nere ju. Inte nödvändigtvis. Eftersom den här eminenta åkfordonet vi har nu kan tuffa i vatten också. Okej. Men om vi drar nordöst och landar på vägen söder om Smedjebacken, så vi slipper dra igenom en tätort som kan vara befäst. Vi kan reconna Smedjebacken när vi ändå är i närheten för att se ifall vi har proviant eller bensin lätt åtkomligt där. Men Sneaky, du förespråkade terräng eller väg? Nej, alltså... jag tycker vi tar upp till vägen och... Följer vägen över Smedjebacken. Vi kan ju undvika just Smedjebacken. Okej, så du tänker att vi kör nordöst som jag pratade om, eller? Precis, som du pratade om. Trigger, vad säger du nu då? Nu har vi 2 teorier, eller vi har... Nej, det har vi ju inte. Det låter ju som att du och Weiner håller med varandra. Ja, eller? Lite grann så. Men sen finns det ju en... jag vet inte hur pass bra den vägen är, men vi har ju... kan ju ta oss upp nästan till Smedjebacken, alternativt bara lite nordväst eller nordöst. Just. Och sen köra ner i floden och följa den ner till nästan Fagersta. Frågan är vilket håll floden rinner åt.
Den borde rinna i sydöstlig riktning, så det kan ju vara riktigt effektivt faktiskt. Det är ingen dum idé. Inte alls en dum idé. Nej, men är vi överens? Vi drar upp till floden och där ser vi om det är genomförbart. Okej. Ja. Gott. Bra snack, hörni. Ta packa upp nu då. Så ger vi oss av sen. Då är tiden kommen. Klockan är över 9. Men tack, då slår jag på slut här. Så ni som tittar... Ja, jag var säker på att vi hade slutat streama för länge sedan. Ja, nej. Du avslutade ju för typ en kvart sedan, typ 4 minuter över 9 sa jag glömde ha en avslutning på live. Ja, du får klippa lite grann på slutet. Ja, jag klippar i väldigt mycket. Men ja. Hej ni som tittar.